Jag har ju faktiskt varit med som barnskådespelare i en ganska stor roll när jag var 11-12 år i en svensk tv-serie. Det fanns ju på SVT på den tiden som heter Rädsla, som skrevs av Max Lundgren. Då hette jag Harry och hittade lik och sånt. Det var jätteläskigt. Så jag har en skådespelarbakgrund, vet du. Men gud, det hade jag ingen aning. Nej, hur skulle du kunna ha det? Men jag det var ju så här John Harry, sådana som var mina motspelare. Och Emmy Storm, min mamma i filmen var Emmy Storm, som ju faktiskt var Emils mamma i Emil-filmerna. Det kommer jag ihåg. Men... Och så ville regissören där, Jan Hemman, att jag skulle fortsätta med skådespelarkarriären. Han tyckte att jag hade spelat mycket teater i skolan, så det var därför jag blev värvad till det här. Så tyckte han att jag skulle fortsätta med... Han ville ha med mig på någon teateruppsättning på Malmö stadsteater, men då sa jag att men då har jag faktiskt fotbollsträningar, så det går inte. Så då blev det inte mer av det. Men gud, då hade ditt liv kunnat gå en helt annan riktning. Ja, det hade faktiskt kunnat gå en helt annan väg. Just men det sen. Wow! Ja. Kan du ångra det idag då? Att du inte Nej, det kan jag inte ångra riktigt. Men jag fick faktiskt se delar av mina insatser, för att den här serien låg uppe på SVT, någon arkivgrej som någon skickade till mig för något år sedan. Och då slogs jag framförallt av att, ursäkta, att jag var så jävla lik min yngsta dotter. Det var att jag hette Harry. Min karaktär heter Harry, och detta spelades in när jag gick på mellanstadiet, men det gick först när jag hade börjat sjuan på högstadiet, så jag fick heta Harry hela högstadiet. Fick du det skopet också?